Vi läser några ekvationer, ska vi kolla om jag har C och D också. Ja, det var det. Så det är A, B, C och D. Ska vi titta på första då. Vi har x minus 2 genom 3, så tar jag med 1 minus x genom 4 är lika med 2. Som du ser här, vi har 3 och 4 och deras MGN är 12. Så vi multiplicerar båda led med 12. Alla termer, så har vi 12 multiplicerar med x minus 2, de hör ihop genom 3. Så det här med 12 multiplicerar med 1 minus x genom 4 är lika med 22. 12 multiplicerar med 2. Så att den här blir 4, och den är 1 och den här blir 3. Nej, excuse me. Den här är 1 och den här är 4. 3. När man har gjort fel första gången så gör man många fel till. Tyvärr. Så är jag. Okej, så är jag 4 multiplicerar med x minus 2. Så tar jag med 3 multiplicerar med 1 minus x är lika med 24. Då har vi multiplicerar in. Vi har 4x. Så tar jag med 8 och vi multiplicerar in även negativ. Så vi har negativ 3 multiplicerar med 1 och sen vi har negativ 3 multiplicerar negativ x är lika med 24. Så har vi 4x, så tar jag med 8, så tar jag med 3, adderar med 3x är lika med 24. Så har vi 7x. Så 3 med 11 är lika med 24. Adderar vi med 11 så har vi 7x är lika med 35. Dividerar vi båda led med 7 så har vi x är lika med 5. Vi gör en prövning. Om vi har gjort rätt eller inte så har vi 5 minus 2 genom 3. Så 3 med 1 minus 5. Genom 4 är det lika med 2. Så har vi 3 genom 3. Sen subtraherar med negativ 4 genom 4 är lika med 2. Är det lika med 2? Jag kan säga ja nu. Därför den här är 1. Addera med 2 är 1. Är lika med 2. Nästa. Vi har 3 och 5 och det betyder vi har 15 som är vår MGN. Så vi multiplicerar alla med 15. Så vi har 15 multiplicerar med 1, så tar jag med 15 multiplicerar med x plus 2, de hör ihop, dividerar med 3, är lika med 15 multiplicerar med, det är ju negativ. 3 multiplicerar med x minst. Så tar jag med 1 genom 5. Okej. Då har vi. Där är 15. Så tar jag med. Den här blir 5 och 1. Och den här blir 1 och 3. Så har vi 5 multiplicerar med x är därmed 2. Är lika med. Vi har negativ 9. Negativ 9 multiplicerar med, den här är ju multiplikation där. X subtraherar med 1. Kanske jag måste göra den i parentes så att ni blir inte förvirrad. Okej, då har vi 15 subtraherar med 5x subtraherar med 10. Alltså vi multiplicerar in den. Så 15, så tar jag med 5x, så tar jag med 10, är lika med. Det är samma här, vi måste multiplicera in, är negativ 9x, addera med 9. Då förenklar vi ännu mer, negativ 5x, addera med 5, är lika med negativ 9x, addera med 9. Den här är min, så adderar vi båda led med 9x.
Och sen så tror jag vi börjar led med 5. Så den här är 0. Och den här är också 0. Så har vi 4x är lika med 4. Det är där med 4. Där är x är lika med 1. Jag har inte ringt in där. Den där är rätt ju. Vi ska se. Vi gör en prövning med min röd penna. Så vi tar 1, så tar jag här med 1 är därmed 2 genom 3. Här är lika med negativ 3 multiplicerar med 1 minus 1 genom 5. Så har vi 1, så tar jag med 1 är lika med, den här är ju 1, därför 3 genom 3 är ju 1. Och det här är 0, så allt det här är 0. Så 0 är lika med 0. Då är den här rätt. C. Då har vi. Vi har ju den här x minus 3. X är därmed 2. Jag brukar använda den här exempel då. En halv är därmed en tredjedel. Så multiplicerar jag med den med 3. Och den här med 2. Vi gör likadant här. Okej? Så att vi ska ha bara en annan penna där. Så att jag har vi multiplicerar båda termer med x minus 3 och sen x är därmed 2. Så att x minus 3 multiplicerar med x är därmed 2, multiplicerar med 1 genom x minus 3. Är lika med negativ. Och vi tar negativ senare. Vi har x minus 3. X är därmed 2, multiplicerar negativ 1 genom x är därmed 2. De hör ihop. Så den här x minus 3 parentes är 1. Det är samma med x är därmed 2. De blir 1 där. Så har vi x är därmed 2 är lika med. Vi har x minus 3 multiplicerar med negativ 1. Så vi ska multiplicera negativ 1 där. Då får vi negativ x är därmed 3. Så om vi adderar båda led med x. Och så tar vi båda led med 2. Så har vi 0 där och 0 där. Så har vi 2x är lika med 1. Så dividerar vi båda led med 2. Så får vi x är lika med en halv. Ska vi titta om den här är rätt genom prövning. Vi har 0,5 är det. Så har vi 1 genom en halv, så tar jag här med 3, så, är lika med negativ 1 genom en halv, är därmed 2. Om jag förlänger den här med 2, så får jag 1 genom 6, andra delar, är lika med negativ 1 genom, om jag förlänger också den här med 2, så är jag 1 är därmed 4 genom 2. Så att jag har 1 multiplicerat med, vi byter platsen på den här. Så har vi 2 genom negativ 5 är lika med negativ 1 multiplicerat med 2 genom 5. Då ser du att de är lika. Så den här måste vara rätt också. Vi tittar på det nästa. Sista. Okej. Okay. Då har vi 11 där med x som är 3 och det är vår gemensam nämnare redan. Så det, vi multiplicerar alla termer med 11 där med x. Jag sätter den i parentes därför de hör ihop. Så 3 där med x. Nej.
11 a darme x menade jag. Multiplicera med 3 a darme x genom 11 a darme x. Är lika med 11 a darme x multiplicera med 0,5. Så att den här blir 1, så har vi 3 a darme x är lika med. Om vi multiplicerar in 0,5 så får vi 5,5. Hälften av 11 är 5,5, där 0,5. Så att om vi subtraherar båda led med 0,5x och vi subtraherar med 3 båda led, så att den här är 0, den där är 0 också, så har vi 0,5x är lika med, vad blir det? 2,5. Om vi dividerar båda led med 0,5. Om jag förlänger den här med 2, då får jag nämna en 1, så har jag 5. Okej. Vi ska titta om vi har gjort rätt. Så har vi tar en rätt. 3 adderar med 5 genom 11 adderar med 5. Är lika med 0,5. Är det lika med 0,5? Jag säger ju nu, därför 8 genom 16 är lika med 0,5.